på Almiralsgatan. Allén kallas det här, eller? Och vi ska, Elfman ska spela här med Malmö ikväll på Victoriateatern. Vad spelar vi här? Det måste ju vara på slutet av 70-talet vi börjar spela här. Vi spelar ju mycket på KB när det låg ute i, vad fan hette, Erikslust tror jag. Någon sån här danspalats liknande. Det var fantastiska spelningar. Jag hade nog en förkärlek för att sitta på toa med någon brud och diskutera. Alltså, jag hamnade alltid liksom, man låg på golvet på damtoaletten och pratade och drack vi efter spelningarna. Varför vill du gå golvet på damtoaletten? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vill inte veta heller. Ja, jag läste någon... Va? Kvällsposten. Den har inte jag läst. 1979 tog Lennart Persson och jag tåget till Lund för att spana in bandet som knockat oss fullständigt med albumet Pojka, pojka, pojka. Mm. Vad bra. Vi ser hur det står till här. Här har vi gårdagens låtlista. Men de har ju, den kommer att ändras idag. Här fick jag igår av en. Carol, hon har rest över från Albuquerque, heter det, va? Ja, just det, i New Mexico. För att kolla på oss. Fick jag denna färggärna knock. Hon är amerikanska, men hon upptäckte Elkon genom The Band, norsk The Band hemsida. Och så, då tipsade han som hade den hemsidan om att ett svenskt band som han tyckte var som Sveriges The Band, och det råkade vara vi. Så då började hon att lyssna in oss och gilla det, och så började hon lära sig svenska. Så hon har alltså gjort översättningar på rätt många skivor, alltså hela skivor som hon har. Så man kan gå in på hennes hemsida och läsa de engelska texterna. Så hade hon med sig presenter, och så jag fick de här tröjan, det här så här indian armband som jag fick. Det här är väl en nyckel. Så det är kul. Det är fantastiskt. Ja. Se om allt har torkat. Ja. Den här. Ja. Kemtvättar den för 2 veckor. Annars brukar de lukta gam. I början av karriären då var det ju mer att då satt man ju och drack och det var ju festen hade ju börjat då liksom. Och sen fortsatte den under spelningen och efter spelningen. Så. Det kan ju vara kul att se 17-18-åringar som är fulla på scen kanske, men inte om man är 55 plus. Så att vi bestämde oss helt enkelt för att ingen mer alkohol. Och då blev det också mycket roligare att spela liksom. Det var jobbigt första spelningen och var nykter. Man sa inte speciellt mycket med den låten. Men sen så blev det bara skit. Vi checkar in sent igår kväll. Vi har blivit för en efter timmen. Jag är hemma igen i förlorade timmen. Vägen till paradisen. Jag har ett liv av betalat priser. Vägen till paradisen. Vi dricker en flaska till för paradisen. Som inte fanns. Och den här vägen reser brösta hjärtan. Är det vi som inte lever på chans? Är det vi som alltid vill någon annanstans? Vägen till paradiset. Hela ditt liv har du betalat priset.
vet vad som händer nu. Om jag orkar mer om jag vill. Men idag är ni stan bara att drömma i. Jag vill inte ens komma till. Vägen till paradiset. Hela ditt liv har betalat priset. Vägen till paradiset. Vi måste vara nära nu. Vägen till paradiset. Hela ditt liv har betalat priset. Vägen till paradiset. Vi måste vara nära nu. Paradiset. Jag vet inte hur många som John, vi, för att överleva i den här branschen som vi har gjort här i 40 år, vi har tagit till många knep. Senast för 2 år sedan så fick vi öppna ett hotell bara för att ha någonstans att bo. Sen fick jag skriva en kokbok och jag fick göra litografier och jag fick skämma ut med Göteborg och hamna på löpsedan. Och, alla knep är tillåtna i den här branschen. Eller hur? Men är det vad jag skulle komma till? Är det någon som har bott på vårt hotell? Ingen? Jo då. Några, jag vet att några har gjort det. Vad bra, då kan ni sjunga med i nationalsången. Hungerhotell! Som ingen ser. Jag sätter nycklarna i bilen, håller händerna på ratten. Jag följer skyltarna mot natten. Jag rusar mot trappen och genom dörren. Ge mig min hand, ge mig min dröm. Jag ber om mitt hjärta, jag ger det mitt ikväll. På Hunger Hotel. Just när man tror att det är slut. Levar och dödar. Går en match i min minne. Tar två boxar i ringen. Jag rusar på chappen och genom dörren. Låt oss älska som vi gjorde förr. Har du tusen frågor, får du tusen svar ikväll. Hey! På Hunger Hotel. Hunger Hotel.
har du stått under stjärnorna i himmelens bord. Har du sett ljuset över vägen, har de lovat dig något stor. Har huvudet höjt, har ditt hjärta suckat tungt. Varför släckte de där uppe, där stjärnorna bor? På fyra djurens land, med gitarr, visste han. På varje natt, på hans hotellrum, såg han hur stjärnorna brann. Med utslagen utvisad blick, sjöng han om vägarna som Jonsson gitarr.
Sen slår klockan fyra och ute faller regn. Jag reser om en timme, Maria sover än. Vi satt på Rörstrandsgatan i går kväll och drack vin. Hösten fyllde våra hjärtan. Väskan är redan packad, men jag vill inte gå. Hur kan man lämna den man älskar? Jag kommer aldrig att förstå. Och det fanns en tid i mitt liv när mitt hjärta var av sten. Jag kunde lämna allt och alla, jag bara bytte roll och sen. Nu rullar tårar ner för sin. När jag kör ut genom Södertörn, ikväll ska jag bli full för kärlekens skull. Hey! Söndag kväll nu står jag för. Bara med gamla vänner. I sorgen när vi var unga, alla förrän vad som än hände. Det lilla livet vet mig. Någon reser och någon blir kvar. Guds ära till den som stannar och bär den nära till sin grav.
tackar jag för ikväll. Det har varit en underbar publik. Vi har gjort vårt bästa. Klas von Heine, Tony Dahlén. Vad var det du hette nu igen? Åke Wilhelmsson. Åke Wilhelmsson. Och Värnamo Real. På nytt.